Så var det dags för en sammanfattning om atomen. För att kunna analysera olika atomer så använder man ofta spektralanalys. Och då har man en spektrometer som kan dela upp ljuset i olika våglängder. Och våglängderna är ju då fördelade i spektrallinjer som ni kan se här nere i bilden. Och de här spektrallinjerna de uppstår ju eftersom att atomer emitterar ut fotoner. Så man kan säga att de här spektrallinjerna är emissionslinjer. Och varje atomslag har ju då ett karaktäristiskt linjespektrum. Så att ifall man har många olika ämnen i till exempel en gas så kan man få reda på vilka atomslag som provet innehåller genom att titta på de olika linjerna. Det behöver inte alltid vara linjer som man får utan det kan också vara band och kontinuerliga spektrum. Och det beror på ifall det är bara en atom i till exempel gasen man tittar på eller om det är molekyler, alltså flera atomer som sitter ihop, då får man bandspektrum. Eller om man har ett fast ämne, då blir det ett kontinuerligt spektrum som längst ner här. En som funderar mycket på det här med linjespektrum och spektrum överhuvudtaget, det var Niels Bohr. Och han kom ju då på det här med Bohr-modellen och att man måste ha kvantiserad energi hos atomerna för att det skulle gå ihop helt enkelt teorin. Och han tog fram den här modellen som vi då kan se här nere. Att man har en kärna i mitten och så har man olika nivåer som elektronerna som cirkulerar runt kärnan kunde befinna sig i. Alltså man hade olika energitillstånd helt enkelt för atomen. Och det skulle då kunna förklara de här spektrallinjerna hos väteatomen. Eftersom att ljus av en viss våglängd, det är en ström av fotoner, så när elektroner går från ett tillstånd till ett annat så förlorar ju atomen energi. Och den energin skickas då iväg som en foton. Och har man många sådana likadana så får man helt enkelt ljus av den våglängden. Men för att det ska kunna skickas iväg fotoner så måste först atomen exciteras. Alltså man måste tillföra energi till atomen som gör att den då hamnar i ett högre energitillstånd. Och sen kan atomen deexciteras när elektronen återgår till det lägre energitillståndet, vilket den alltid kommer att göra. Och då kommer en foton att emitteras med den energin som det här energiglappet motsvarar helt enkelt. Så ifall man har en atom som befinner sig i det här energitillståndet efter att den har exciterats, när den då återgår till ett lägre energitillstånd så kommer den skillnaden i energi kommer att ge energin för den här fotonen. Och ett enkelt exempel på det här det är ju då väteatomen. Den har bara en enda elektron som alltså kan exciteras och hamna i olika energitillstånd. Och då brukar man rita ett sånt här energinivådiagram som vi ser här till höger. Alltså varje blå linje är en energi som atomen kan ha. Alltså en nivå som elektronen kan landa i. Längst ner så har vi grundtillståndet, det är det lägsta energitillståndet. Och alla de övriga är ju då exciterade tillstånd. Den översta blåa linjen, det är jonisationsgränsen. Och ifall atomen får mer energi än så, då frigörs elektronen från kärnan. Och för väteatomen så krävs det 13,6 elektronvolt för att elektronen ska slitas lös. Och för man ger större energitillskott än så, då får ju elektronen rörelseenergi också när den åker iväg från atomen. Ofta så väljer man också jonisationsgränsen som nollnivå, vilket är anledningen till att ni ser här att energitillstånden är negativa. Och det är för att man har noll längst upp och så blir det lägre och lägre energi ju närmare grundtillståndet man kommer. Eftersom att elektronerna då kan landa i olika excitationstillstånd beroende på hur mycket energi som atomen får så kan den ju sen också återgå till olika energinivåer. Och då finns det tre olika serier som man brukar prata om. Lyman, Balmer och Paschen-serien. Och det beror då på hur mycket
eller hur stor våglängd som ljuset som skickas ut har. Och ni ser här att Lyman-serien, då är det en tillbakagång till grundtillståndet som man tittar på. Från de olika exciterade tillstånden så hamnar man hela tiden i grundtillståndet. Medan i Balmer-serien som ger synligt ljus så kommer alla elektroner att gå tillbaka till det första exciterade tillståndet. Och i Paschen-serien så återgår de till det andra exciterade tillståndet. Ja, hur gör man då för att excitera atomer? Ja, det första sättet är att bombardera med partiklar. Alltså kollidera atomer med elektroner. Och för att det ska fungera så måste elektronen ha högre energi än energiskillnaden mellan grundnivån och den första excitationsnivån. Och överskottsenergin blir då rörelseenergi hos elektronen. Man kan också ha värmerörelse, vilket betyder att atomerna vid värme börjar de röra sig väldigt fort och då kommer de att krocka med varann, vilket leder till excitation antingen av bara den ena atomen eller också av båda elektronerna eller båda atomerna. Och slutligen kan det också ske fotonabsorption. Det betyder att det kommer in en foton som har en viss energi och då kan atomen ta upp den energin om den stämmer överens med ett givet energiglapp i de här energinivåerna. Det här betyder ju då att eftersom att fotonen måste ha samma energi som det skiljer mellan den här tillståndet och det här tillståndet till exempel, så kan elektronen, atomen, bara ta upp fotoner som den också själv skulle kunna avge. Alltså den foton som skulle skickas ut ifall en elektron befann sig i det här tillståndet och övergick till det här inre tillståndet. Och ifall fotonenergin inte stämmer med excitationsnivån, då sker alltså ingen absorption, utan fotonen fortsätter bara rakt fram. Undantaget från det här är om fotonenergin är större än ionisationsenergin. Alltså man kan slita lös elektronen från atomen. Och då kommer överskottsenergin från fotonen att bli rörelseenergin hos den frigjorda elektronen. Så fotonen kommer alltså att förlora hela sin energi även i det fallet. Så vad sa vi då från början? Jo, emissionslinjer uppstår när elektronerna går från ett högre tillstånd till ett lägre och alltså avger fotoner. Och varje atomslag har ju då ett karaktäristiskt linjespektrum. Alltså de här energinivåerna är specifika för de olika atomerna. Men man kan också få något som kallas för absorptionslinjer. Och det blir de såna här svarta linjer som ni ser i bilden här. Ifall vi har ett kontinuerligt spektrum så kan vi få ett absorptionsspektrum där vi har svarta absorptionslinjer. Och det är ifall man har ett kontinuerligt ljus och så absorberas vissa av energierna. Till exempel i det här fallet i jordens atmosfär eftersom det är solens kontinuerliga spektrum vi ser. Bohr-modellen har ju sina begränsningar och det är ju att modellen bara stämmer för atomer med en elektron. Alltså bara för väteatomen, det fungerar inte ens för heliumatomen. Man kunde inte förklara varför, men man kunde visa att så var fallet. Man konstaterade också att elektronerna borde förlora energi ifall det var som i Bohr-modellen att de åkte runt kring kärnan på det här viset. Att de då skulle minska farten och sugas in mot kärnan. Men det kunde man också visa att det gjorde de inte. Man kunde inte förklara varför här heller, men att de inte förlorade energi, det såg man. Så man fick fundera vidare på vad det var som kunde styra det här och kom då fram till att elektronen också måste betraktas som en våg, inte bara som en partikel. Så materien har alltså också vågegenskaper, vilket betyder att en elektron med rörelsemängden p kan betraktas som en våg med en våglängd lambda som är lika med Plancks konstant h
dividerat med den här rörelsemängden. Och det var ju det de Broglie hade kommit på. Och man såg då att elektronens tillåtna energitillstånd kan betraktas som stående vågor. För stående vågor, det får man ju också bara för vissa våglängder. Alltså för vissa energier i det här fallet. Och att man då skulle kunna beskriva elektronerna med vågfunktioner. För att få ett slags matematiskt hjälpmedel som man skulle kunna räkna på det. Och då fanns det en man som hette Erwin Schrödinger som levde i början av 1900-talet, eller slutet av 1800, början av 1900. Och han kom 1925 på en ekvation för vågfunktionen. Och han kom också på att ifall man tog den här vågfunktionen, beloppet i kvadrat av den, i en given punkt, då fick man också ett mått på sannolikheten att partikeln, i det här fallet då elektronen, skulle finnas i närheten av den punkten. Schrödinger såg också att den här vågfunktionen skulle måste uppfylla den diff-ekvation som vi ser här. Och man kan ju jämföra det här med att vi har en rörelseenergi här och vi har en potentiell energi och tillsammans så ska det ju bli en total energi. Så ifall den här ekvationen gäller, då är alltså ypsilon ett uttryck för den stående elektronvågen. Och den här ekvationen kan man ju då lösa med kvantmekaniken. En annan sak som är viktig inom kvantmekaniken är det här med röntgenstrålning. Och det uppstår ju när atomer med många skal kan exciteras med stor energi. Alltså ifall man har många skal i sin atom och så får man en stor energi som kommer mot den här atomen, då kan elektroner i de inre skalen exciteras och hamna i yttre skal. De flyttar sig till yttre skal. Vilket gör att elektroner som ligger lite längre in kan fylla upp de här hålen som uppstår. Och det gör att man får fotoner som skickas ut som har våglängd som är röntgenstrålning. Ja, det var sammanfattningen om atomen det. Lycka till ert fortsatta läsande!